Det här kan bli bra. Ja, jag säger 4 lax alltså. Nu kör vi. Ja, vi får se. Nice. Men, okej. Det är du. Och så stannar den där. Ja, bra. Bästa symbolen. Åh, tänk dig en wild till där. Det kan man få. Ja, ja, visst. Ja. Kill the monster. Yes! Ja! We did it! We did it! Fan, vad gött! First time in my life. Kill the monster. Och 10 frispins till på det här. Kick his ass, Ibas. Det här blir intressant. Oh. My heart is... 10 more and then you got... So this is... 30 frispins. 6872. Look at that one. 160x. Oh, det är mycket för det här spelet.